För han är ett rent helvete. Och det återspeglar sig ju på hela familjen självklart. Jag är lite rädd för att han ska dö av blodproppar. Den känslomässiga biten när barn säger att han tror att han ska dö varje gång han blir sövd. Då förstår man rädslan bakom det hela. Och man känner sig riktigt usel. Sista 6 åren har varit lite grann som en dimma. Vi visste ju om att det var någonting med Liam under hela min graviditet i stort sett. När de gjorde ultraljudet så märkte de att ena benet var 1 millimeter större än det andra. Och sen föddes han. Och då är det ingen millimeter längre i storleksskillnad, utan det är nästan 3 gånger så stort som det andra. Så Liam har en ven och kärlmissbildning. Samlingsnamnet är Klippel-Trenet-syndrom. Och det resulterar i att blodet transporteras inte tillbaka från benet. Han bygger väldigt mycket blodproppar. Och han äter blodförtunnande, så han blöder väldigt mycket när han börjar blöda. Börjar han blöda och vi inte är med, då är det jättestor risk att han förblöder. Som när han sover till exempel. Det kan vi inte styra över. Och det är ju en skräck att veta att man kan komma upp en dag och se att det liksom är slut. Jesus,